Ja! Där är min! På 14 spänn! Åh, jag vågar inte titta! 14 spänn bonus! Snälla! Bonus! Alltså, vad är det som händer? Jag tror skämtar ni eller? Nu får jag vakna till lite alltså. Nu fan ju smällde då alltså. Ja lite. Nu vill jag retrigger. Det där är klart. Retrigger. Nice. Är det två för retrigger eller? Tre. Nej! Tre för retrigger. Nej, du skojar med mig. Nu. Veldor. Nu får han börja smälla. Där ja! Nu jobbar vi! Oh shit! Det här är klonk. Shit! Dö inte du! Fast det var ju då, alltså, det är bra, men... Ja, 14 spänn! Alltså, det är klonk torsdag idag! Det är riktigt klonk. Klonk torsdag. Hur mycket vann jag? 2, 9, 2, 3 tusen. Alltså,